Sådär, kära följare utav dansbandssidan. Mycket varmt välkomna igen ombord på fartyget som heter MS Viking Cinderella. Och här sitter jag tillsammans med dansbandet Wahlströms som kommer ifrån Vadstena. Trevligt Daniel att träffa er igen. Detsamma, detsamma. Det var ju inte så jättelänge sen sist. Det var på Mjölby Dansmara i april. Stämmer bra det. Och det var en väldigt trevlig tillställning tillsammans med Casanovas och X-Play. Så det är inte första gången den dansmaran har varit, utan den återkommer säkert igen. Ni befinner er som sagt på Dansbandsveckan på Cinderella. Det är vi inne på tredje kryssningen, fast de spelade ju andra kvällen kan man väl säga. Och ni går ju av idag. Och ni har ett set här nu om en stund. Hur var kvällen här igår? Helt jättekul alltså. Det är så positivt. Man hör av andra band också och folk som är här. Alltså. Det är fulla dansgolv och folk har roligt. Och det är så det ska vara. Och det var verkligen fullt på dansgolvet igår. Jag har fortfarande ett par filmer till på Wahlström som jag inte har lagt ut. Och framförallt fantastiska bilder när det är packat på dansgolvet. Trots att det är två eller tre dansbanor till. Och det är kul. Och många vet ju faktiskt ännu inte vilka Wahlströms är. Jag har fått höra väldigt många som tyckte att bandet är fantastiskt duktiga och låter bra. Och det är det som är vitsen när jag är ute och gör sådana här inslag. Det är att sprida dansmusiken för att sen publiken ska upptäcka Wahlströms för att sen gå ut och dansa till dem. Eller att lyssna på deras musik. Allt går ju i ett. Mattias, hej! Tjena, tjena. Kanon, säger jag. Hej, hej. Vi brukar ju ha lite kontakt emellan, jag och Mattias, ibland. När jag har lite frågor och så. Ja, så att fråga hur bandet mår och hur ni har det. Ja. Och det var också vi som tog kontakt inför den här kryssningen när jag ville träffa er. Precis. Hur har ni haft det sen sist? Ja, vi har spelat på som vanligt. Det är som sagt, vi är ju deltidsband idag så vi spelar ju inte så jättemycket. Vi spelar ju typ 3-4 jobb i månaden. Sommaren lite mer då, men vi har ju heltidsjobb och sånt vid sidan om också. Så att, och spelplanen är faktiskt full redan för nästa år också. Så att, det har varit en väldigt, väldigt trevlig sommar. Man märker att det är lite tapp kanske ute på ställen överlag, om man säger det, efter pandemin. Men peppar ska jag säga, så är det så. Känns som mycket folk har hittat tillbaka också. Och det är kul. Lite ny publik också, ska jag säga. Eller ny, gammal ska jag säga. För det är kanske gammal publik som vi har haft förr som har kommit ut igen efter pandemin och fått lite uppsving. Så det är roligt. En viktig fråga som jag tänker på. Ni spelar ju som sagt inte så många spelningar. Nej. Ni har väl mellan 4 och 8 i månaden, va? Ja, till och med nog bara mellan 3 och 5 om man tar ett snitt. Och ni gör det för att ni tycker att det är så kul. Ja. Så kan man ju förklara på ett enkelt sätt. Ja, som jag brukar säga, man får det bästa av två världar. Man har ett bra civilt jobb och man har ett bra, en bra hobby som man kan ha som är rolig. Och då tänker jag så här. Jag tänker att det kan vara en stor fördel till att Wahlströms kommer att finnas i många år till. För att ni kanske inte har så många spelningar och för att ni gör det precis när ni vill och för att det är roligt. Precis. För hade ni kanske spelat lite oftare och trappat upp igen, så kanske känslan hade kommit som kom då ni tog en paus eller helt enkelt la ner. Precis. Det finns ju en anledning att man la ner också, om man säger det. Det går ju. Och det har vi ju sagt. Nu var inte jag med när vi la ner bandet då 2012, men när vi var med förut där också, som Daniel också brukar säga, att när man inte känner att det är roligt längre, då ska man inte hålla på med det. Och det syns på banden och det syns på, jag tror det syns på publiken också, om inte bandet är på topp. Så vi försöker visa vad vi tycker nu när vi är ute, att vi tycker att det är kul. Så hoppas att folk ser. Och ni har planer på att köra vidare, Daniel? Ja, absolut. Absolut. Som Mattias sa, vi har ju inför nästa år, det är det ju så gott som det vi vill och det vi kan och spela. Det är bokat såklart. Så vi kör på och hoppas att folket hänger på. Har ni några unika spelningar? Det vill säga sådana som kanske inte är så vanliga. Alltså något som ni får uppleva. Du kanske inte får avslöja det nu, men finns det någonting folk kan förvänta sig, någon överraskning framåt? Det finns det nog, men det är som du precis sa, det kanske man inte kan avslöja precis nu, men det kan vi återkomma till dig, och så kan du berätta om det då när det är dags.
kanske jag är inblandad. Jag ska inte förvirra er mina följare, men man vet aldrig med Christian. Så är det. Jag måste ha några ord från Anders. Jag vill skicka myggan lite försiktigt till Anders, så får du berätta lite läget och några spelningar som komma skall. Vad gör du för person? Jag vet knappt var jag bor. Ska vi se. Oskarshamn är nästa, va? Det är på fredag. Så då kan ni ju alltid haka på dit. Det är alltid trevligt. För vi kommer i alla fall. Ja. Det är en sak som är säker. Nästa efter det har jag faktiskt ingen koll på. Är det Mörrum? Mörrum är det nästa. Just det. 17. Ja, det är också ett trevligt ställe. Mm. Det brukar också vara bra med folk. Och det är ett bra ställe. Vad säger du, Håkan? Det är jättebra. Ja, så ser det ut just nu. Sen är det ju givet att det fyller på hela tiden, men vi kör ju som vi kör och vi tycker det räcker. Det är som sagt, som ni har sagt hela tiden, det ska vara roligt, och då, det är det nu. Det är det som är så jäkla skönt. Där man har liksom inte den där pressen och på sig, utan vi gör det vi gör och folk får ta det. Tycker de det är bra så gör de det, och gör de det inte så är det bra det med. Då får de gå på något annat om de inte gillar oss. Vi ska ta en annan liten rolig grej här. Mats Blads har ju stil, profil bland annat som sin varumärke utåt. Vad har ni? Jag satte mig på pottkanten. Vad har vi? Vi har nog ingen riktig sån här slogan, har vi nog inte. Men stil har ni. Alltså det här med kavajer, man har skjorta, slips, snyggt. Ja, men det är ju en del att klädkoden ska man försöka hålla rätt så högt. De har vi alltid gjort faktiskt. Sen är det också jättesnyggt med jeans och annat på sommaren. Och ja, alla gör ju som de vill. Men jag tycker att det är schysst med kavaj. Jag tycker att det ser inbjudande ut. Man blir ju glad när man går ut på dans. Ja, man blir glad att se de andra. Och sen är det ju inte bara dansen i sig. Alltså, för att det är många som är ute och dansar, men de tittar inte en sekund på banden som spelar eller applåderar eller någonting. Jag lägger ju all den fokusen när jag är ute. Jag bryr mig inte om dansen, utan jag väljer hellre att lyssna på musiken, ta en kopp kaffe och bara njuta. Det är lite så. Jag gillar det här gamla som kanske det var på 70-80-talet. Nu är inte jag så gammal, men då gick ju folk ut för att ta kanske något gott att dricka och bara sitta vid bordet och inte hela tiden det här att man måste gå upp och dansa varje dans, utan man kan också bara koppla av. Faktiskt, men då var det mycket mer dansrestauranger kan man säga. När vi var började då för, ja, nu är det 35 år sedan, 36, och Stadshotell, de här baldakinen var ju dansrestaurang. Folk gick och drack, åt och dansade, satt och lyssnade och pratade, sen gick upp och dansade lite. Och då ändrade sig där faktiskt. Men ni och många andra band, Blender, Casanovas, jag vet inte hur ni kategoriserar er. Jag tror inte ni gör det, om ni är modernt eller moget, utan ni kör eran grej helt enkelt. Mm. Ja. Men ni har en bra publik, fast publik på era danser, och de brinner ju verkligen för dansen. Det såg man ju igår. Många kända ansikten. Ja, men det. Och sen har ni trogna fans också, Wahlströms. Och det tycker jag är kul att där är i princip de som går på varenda spelning. Och det är inte så vanligt. Och det triggar ju också er. Absolut, absolut gör det. Ja. Så man är så ytterst jättetacksam till de som kommer troget. Får flika in där. Det är lite så med båtarna faktiskt, har ju blivit lite som dansrestaurangerna var förut. Mm. Alltså där är många som, alltså vi kanske tar ett glas öl och lyssna eller och dansa och sådär. Och det är mer båtgiggarna idag. Mm. Så att den här veckan är ju därför tror jag att vi ser mycket gammalt folk som är ute på oss. Eller inte gamla, men de har varit ute och dansat förr. De behöver inte vara så gamla. Ni börjar strax att spela. Vad fick ni för lunch idag? Pyttipanna och ägg. Det är inte illa. Mycket gott. Alltid god mat i mässan på Cinderella. Med detta sagt så vill jag tacka fantastiska Wahlströms. De finns på Instagram, de finns på Facebook. Och ni kan lyssna på deras musik på Spotify, YouTube och andra digitala medier. Och ja, lite bilder och sånt kommer på sociala medier allt eftersom. Så vi avrundar denna sändning med ett tjodundrande hej! Hej! Tackar!